försök inte trycka ner någon här i gruppen, va? Skubba, skubba, ja, fight. Där har vi ett nytt intro med Micke. Wow! Ting chong ga lo la ba. Ting lo la bre bre. Ja, eller hur? Eller hur? För fan. Var det att de skjuter honom? Han är utanför. Ja! Yeah! Nej, Spartik! Stanley. Wow! Yeah! Nu. Vilken slutar du får! Oj, oj, oj! Hallå, det var inte snällt! Hey, my man! I just want to grab a coffee with you! Vad fan? What the fuck? Nej! Fan! Fungerat invite only? Nej! Det låg så snygg avslutning. Fuck. Nej! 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 RIP. Come here. Yeah. Oh my god. I nailed it. Oh my god. So. Jävlar. Don nailed it. Halva sträckan, se om du klarar det då. Ja, men fan, helt... What the fuck? Nej. Jag insåg det för sent, så jag bara... Jag tänkte, jag provar, så jag lyckades. Alltså, det roliga är att kolla, kan... Alltså, vänta, jag måste. Du har fastnat. Vänta, 10 sekunder. Åh, oh, jag får sitta med. What the fuck? Okej, ja. Fan vad det här kommer gå då. Du är beredd på denna, va? Jag måste gå och skita. Va? Jaha, jag tänkte bara, är du beredd på denna? Jag ska bara gå och skita. Okej. Bara sådär. Free kill. Där är det hans NPC. Nej, han är kvar. Jag bara ska hoppa över. Se till hur du går för dig, Kakan, om du kommer in. Va? Nej, Kakan ska fixa ett solo. Ja. Alltså, jag tror den där får räcka, va? Den där var nog... Ja. Du? Alltså, du vet, drop it like it's hot. Vänta, var vi 3 stycken som blev döda då, va? Oh my god! What was fast var spawnar jag? What the fuck, vi är mitt i stan!
Jag gillar att du liksom bara står där och skjuter, du missar den enda skott. Och så får han... Ah!